Hej och välkommen till Sundhult. Visst är det härliga dagar nu. Morgnarna börjar med frost och sen har solen skinit nästan hela dagen. Det är en fin mars vi har. En häst som behöver äta lite långsammare och sen är det en häst som tar sån tid på sig, eller pony, så han får höet helt enkelt direkt på golvet. Äta frukost och sen värpa äggen till oss. Skrea bondost på en macka från Aves hudäggsbageri. God frukost. När vi började att sälja våra ägg, då gjorde vi som de flesta andra och sålde det i såna här pappflock. 30 stycken är det i ett sånt flock. Men ganska så snart så märkte vi att det gick åt oerhörda mängder med flock när man har en 200-300 hönor. Och eftersom nästan alla våra kunder var återkommande
så tänkte vi att det borde kunna gå att göra på ett smartare sätt och lite mer miljömässigt sätt. För de här pappflaken, de håller bara sådär en till två gånger, kanske tre. Så även om våra kunder hade med sig flaken tillbaka så kunde vi inte alltid använda dem. De blir skitiga, man kan se här. Och så blir de lite sladdriga och tar åt sig fukt och så. Och dessutom så blir det inte så stabilt för kunderna när de ska komma till rekoringen till exempel och köpa äggen. Det blir lite nervöst att balansera tillbaka det till bilen när inte flaket är så stabilt. Och eftersom vi redan hade plastflak när vi plockade äggen ute hos hönorna, då funderade vi på om vi inte skulle kunna ha ett retursystem som man har för flaskor till exempel. Så vi lät helt enkelt kunderna bestämma, kan man säga. Vi tog och erbjöd de här 30 flaken i både papp och flergångsflak. Och så fick kunden skriva i sin beställning vilket de föredrog. Och snabbt så insåg vi ju att vi hade väldigt miljömedvetna kunder. För det var endast några få som ville ha pappflak. Så vi slutade helt enkelt med det när våra pappflak var slut på lagret. Sen dess så kör vi bara med flergångsflak. Och våra kunder är väldigt duktiga på att ta med sig flaken. Och skulle de glömma en gång så kan de ju ta med det nästa gång. Men allt eftersom vi får nya kunder så behöver vi också fylla på med flak. Och nu har det varit lite dåligt med flak på lagret. Så det har varit lite pyssel till varje rekoring att få ihop tillräckligt med flak. Men nu har vi äntligen beställt en ny omgång. Sen hoppas vi så småningom på att man kanske kan få de här flaken tillverkade i någon form av majsstärkelse eller liknande. Så att det blir ytterligare ett snäpp mer miljövänligt. Det är ju så att papp, även om det är tillverkat utav trä, en förnybar råvara, så går det ju åt väldiga mängder energi i pappersbruken och även kemikalier. Så det är inte alls självklart att något i papp är bättre för miljön än om man tillverkar ett plastflak som håller väldigt länge. Men allra bäst är det om vi har ett flak som håller länge och som dessutom är tillverkat av en förnybar råvara. Härligt sol idag, börjar gå mot sitt slut. Och jag säger hej hej från Sundhult.